Ja, det ble 2-0, og det var det få som forventet seg på forhånd. Ja, eftersom vi vann 5-0 først, så var det vel ingen som hadde kunnet forutsette at vi skulle förlora med 2-0. Hva skjer? Nei, hva skjer? Om man det visste så skulle man aldri förlora sånne matcher, men... sitter säkert lite i bakhuvudet att vi vann med 5-0 första och är lite för avslappnade när vi går ut när matchen startar. Och de lyckas få 1-0 och vi lyckas inte resa oss. Men vi har ju varit med på tur här och stämningen har varit väldigt god och avslappnad. Är lite sånt att det har varit för avslappnad som du antydde. Nej, det tycker jag inte. Det kändes bra och man springer i fotbollsmatcher och vi sprang idag också, men vi sprang fel helt enkelt. Vi sprang inte rätt en gång tror jag. Och då vinner man inga matcher heller. Och vad gör man med det för söndag? Nej, så det här ska vi bara glömma nu. Vi vet att vi kan mycket bättre och vi kan inte hålla på att tänka och springa runt och älta på det här, utan det är bara att ta nya tag på söndag.